Du vet, jag pratar inte om mycket, jag pratar om folk som stannar min aura. Folk som är sådana. Du vet, och när vi kommer ifrån,
Det går så där kallar vi dem för någonting. Vi kallar dem tisslor. Och vi måste äta. Jag ser hur vi slår ner i trappen. Tvingar de knackar, ropar ner i brevinkassen. Vi kvittar släng i kontakten. Fett med talang, manipulerar jag med snack i handen, please. Varför är så vajda ska rejda? Allting kejla, även driva mängda. Ringa, stiga, skriva och mejla. Svårt att förstå signalen, slå här hem i ballen. Fast att jag ville bara skaka av en pistol. Låt mig bara sluta ställa. Nej, jag kommer att vana ut en kväll. Bara höra att ni stannar, gör här och utbrända. Visst, det här är det bättre. Men det återstår att se. Grabbar, vet du vad som är fett med musik?